눈이 펑펑 내리는 어느 겨울밤에 꼬마 소녀가 길거리를 나돌아다니고 있습니다. 집에 돌아온 그녀는 어머니를 애타게 불러보지만 갑자기 등장한 것은 낯선 사람의 소나기였죠. 아이가 정신이 들었을 때는 이미 사방이 유리로 되어 있는 이상한 돔에 갇힌 상태였습니다. Hallå? Hallå? Släpp ut mig! Ladies and gentlemen, I am delighted to introduce our new resident lecturer. 그로부터 수년의 시간이 흐른 이후 레일라는 어느덧 성년이 되어 자신의 끔찍한 경험을 토대로 연구를 하고 있었죠. Thank you for having me. Child abductors were not born monsters with complex emotional traumas. It is a highly unhealthy view of power and control. Hej. Hej, Hallå, hej. Ann-Marie dog i natt. Kan inte du bara komma hem, snälla? Ja, visst. Absolut. 누군가가 죽었다는 소식을 듣고서 굳은 표정으로 급하게 어떤 산장에 들어가는 레일라. Hej. Kom du nu? Till dig. Tack. 범죄학자로서 여러 가지 사례를 연구하던 그녀는 아직까지도 어린 시절의 잔혹한 경험을 잊지 못하고 있었습니다. Ska du inte ta ner det här nu? Jag har bara så svårt att släppa det. Att jag inte fick fast den där jäveln. 그녀의 양아버지이자 전직 경찰인 발테르는 피는 이어져 있지 않았지만 진심으로 딸의 마음에 공감하며 아껴주었죠. Fint att det är hemma igen. 그의 아내인 안마리의 죽음으로 인해서 그녀는 오랜만에 고향의 정취를 만끽하게 되었습니다. Första vintern, efter adoptionen. Du var hennes allt, bara så du vet. Ja, och nu ska de torrlägga hela den här fåran. När de utvidgar gruvan. Någonting borde väl ändå kunna få finnas kvar. Som det är. 다만 이전에 자신을 납치했던 범죄자를 아직도 체포하지 못했기에 그녀의 마음속에 남아있는 트라우마는 극복할 수 없었죠. Ann-Marie, hon sparar ju på allt. Det här är ju inte mitt, utan det är ju dina, så jag tänkte att du kanske skulle... Imorgon skulle du möjligen kunna tänka dig att säga några ord. Jo, jag har inte förberett något. Godnatt. 심지어 부모님의 죽음까지 그녀의 인생을 덮쳤기에 평생 동안 절대 잊을 수 없는 기억인 것은 분명했습니다. 오랜만에 돌아보는 고향은 전혀 달라진 것이 없어 보였으며 마치 과거의 그녀가 실종됐었던 것조차 없던 일인 것 같았죠. Hej. Hej. Jag beklagar. Men, hej. Hej. Shit, det var inte igår du. Nej. 옛 친구들을 만나면서 대화를 해보니 확실히 그녀가 고향에 돌아왔다는 사실이 실감나기 시작했습니다. Jag beklagar. Ja, hur är det med er? Aino och... Isla. Ja, det kommer du. Jag snackar med... Flickan i lådan, flickan i lådan. Hälsa Aino och... Isla. Isla. Ja, visst, det ska jag göra. 레일라의 고향 마을인 그라노스는 현재 재개발과 관련하여 주민들과 갈등을 빚고 있는 듯이 보이죠. Jag hörde att du skulle komma hit. Beklagar sorgen. Välkommen hem.
Det här är totalt värdelöst. Tjena Thomas. Nej, inte Hej då. du. De är halvdöda. Det är blommor det här handlar om. Ja, men jag har ju sagt förlåt. Du är hemma. Ja. Hur känns det? Ja, men det känns väl bra. 어찌됐든 그녀의 양어머니의 장례식이 시작되었으며 마을에 있는 사람들은 모두 슬픔에 잠겨 있었습니다. 아무래도 마을 사람들은 그들 부부에게 좋은 감정을 갖고 있는 것 같았으며 이로 인해 장례식에도 빠짐없이 참석한 것이었죠. Du vet att jag alltid finns här för dig. Fy fan vad skönt. Hur känns det? Jag är mest orolig för Walter. Jag och Ann-Marie var ju inte så... 양어머니와 별로 친하지 않았던 레일라는 그다지 공감하지 못했지만 어찌됐든 오랜만에 사람들을 만나는 것이 좋았습니다. Alltså man fattade ju inte det när vi växte upp här. Man fattade ju inte det. Folk har liksom noll perspektiv. Det här är helt sjukt. Kolla på det här. De har äggat Saids bil. Alltså du fattar ju stämningen. Det är liksom mamma och Saids fucking jävla grej. Alltså skit i det. Skitsamma. Kan du berätta allt då? Hur är det i Amerika då? 게다가 어린 시절부터 함께 자랐던 루이스 역시 불평을 해대긴 했으나 가정을 꾸려서 행복하게 사는 것 같아 보기 좋았죠. Har ni rökt? Nej. Det. Kommer du ihåg mammas gamla kompis? Kommer du ihåg henne? Ja. Kan inte du komma förbi en snabbis imorgon innan du drar? Jag kan lämna Alicia hos mamma och sen kan vi kanske bara du och jag. 사실 그녀에게는 부족했던 아버지의 사랑이 필요했기에 양어머니보다는 발테르에게 마음이 갔던 것이었습니다. Jag är så rädd att det var jag som ställde mig mellan dig och Ann-Marie. Jag hade en mamma redan. Ja. Jag hade ingen pappa. Nej. Jag saknar henne. Jag hör av mig när jag kommer fram. 그렇게 복잡한 가족 관계의 감정을 뒤로하고서 그녀는 약속대로 떠나기 전에 루이스의 집에 들르는데 이상하게도 집안에는 시끄러운 음악 소리만 가득할 뿐이었으며 사람의 인기척은 전혀 느껴지지 않았죠. Louise! Hallå? 놀랍게도 욕실 안에는 피범벅이 된 채로 목숨이 끊어져 있는 루이스의 모습이 보였습니다. 팔목에 그어져 있는 상처와 욕조 안에 들어가 있다는 것을 보면 스스로 목숨을 끊었다고 보는 것이 합리적이었죠. Nej, Walter, du måste stanna här. Bara folk i tjänst, det vet du. Det är badrummet. Vad händer där inne? Fråga dem som jobbar. Var är hon? Var är hon? Kristina. Var är hon? 다만 어제까지만 해도 괜찮았는데 스스로 죽었다는 것이 이해가 가지 않았으며 심지어 그녀의 딸까지 어딘가로 사라진 상태였습니다. Alicia? Alicia? Alicia! Hon är försvunnen härifrån någon gång under natten, eventuellt tidigt i morse. 경찰들을 대동하며 이곳저곳을 수색해보지만 어린 소녀의 흔적은 어디에도 보이질 않았죠. Alicia! Alicia! Bekräfta räddningsledaren. Halt! 경찰들은 늦은 밤까지 수색을 지속했으며 그런 와중에 전직 경찰이었던 발테르는 사건 현장을 보고자 했습니다. Hej! Nej. Som gammal utredare blir man lite nyfiken. Alicia har nog hittat sin mamma död och sprungit härifrån. Man skulle kunna komma in och ta en liten titt. Men säg ingenting till Thomas. Tänk hur lite man vet om människa. Nej, det är inte alltid man begriper hur illa det är. Vi har något här. Björn! Vi måste behandla Alicias försvinnande som ett brott. 한편 경찰서장이었던 토마스는 수상한 점을 발견했으며
이를 꼭 알리시아의 아버지가 봐야 한다고 판단했죠. Said, jag vill att du följer med oss. Vad är det som har hänt? Du ska följa med oss. Har ni hittat henne? Jag vill att du följer med oss. Antingen så följer du med frivilligt eller så tar vi med dig. Thomas, vad är det som händer? Inte nu. 집에 돌아가던 레일라는 아버지에게서 알리시아의 흔적이 발견되었으며 결국 납치당했다는 것을 듣게 됩니다. De har hittat Alicias kläder och skor hos dammen vid en av infarterna till gruvområdet. Då är det någon som har tagit henne. 그녀는 혹여나 현재 벌어지고 있는 일이 자신의 끔찍한 과거와 연관이 있는 것은 아닌지 불안감에 휩싸이죠. 다음 날에도 알리시아를 수색하는 일은 지속되었으며 경찰들이나 그녀의 아버지 모두 초조함을 감출 수 없었습니다. Var det sista eller? 레일라 또한 여전히 어린 소녀가 납치당했다는 것을 통해서 자신의 끔찍한 기억에 매몰되어 있었죠. Var du i mitt rum i natt? Fönstret stod helt öppet. Men jag har inte varit i ditt rum. Är det någon som är trasigt kanske? Har du bokat någon ny biljett? Va? Nej. 심지어 범죄학자였던 만큼 현재의 사건에 깊은 관심을 가졌으며 이를 자신이 직접 해결하고 싶었습니다. Vad ska du där och göra? Jag vill åka dit bara. Du måste följa med så att de släpper förbi mig. Vi kan åka förbi graven på vägen hem. Vill du ha någonting kanske? Smörgås eller något? Thomas! Jag måste få veta vad som händer. Det är ingen här som får prata Varför om... håller ni Said? Said är närmast anhörig, så det är därför vi håller honom. Men det är ju omänskligt. 경찰 측에서는 일단 루이스가 스스로 목숨을 끊은 것을 전제로 남편인 사이드를 조사하고 있었죠. Förlåt att det dröjde. Vi fortsätter. Jag tänkte bara att vi skulle prata om en annan sak. Om Louise. Du verkar väldigt samlad. För precis har förlorat din hustru. Ja, men ni trivdes ihop och älskar varandra. Och... 그녀의 남편이자 가장 가까운 사람이었기에 혹시나 그녀의 죽음에 연관이 있을지도 모른다고 생각한 것이었습니다. För att jag skulle åka till Stockholm. Jag behövde jobba. Tjafsade lite om det. Brukar ni tjafsa ofta? Ibland. Louise ville ju skiljas. Med en prövotid på 6 månader. Som går ut nästa vecka. 심지어 이곳을 벗어나고 싶어 했던 루이스가 이혼까지 요구했으니 더욱 의심이 가는 것은 어쩔 수 없었죠. Så hon har skickat in skilsmässoansökningar tidigare? Nej. Men nu gjorde hon det och nu är Louise död och Alicia saknas. Jag väntar på obduktionsrapporten och vi kommer att undersöka ert hus som brottsplats. Hej du. Det var länge sedan. Fint att se dig. Ja, det var ett tag sedan. Hej. Ja, de har ju precis börjat. Ja, fy fasen. Det här är Leila. 레일라는 범인이 일부러 알리시아의 흔적을 남긴 것을 보면서 그들에 대한 선전포고라고 유추합니다. Någon säger vi har total kontroll över den här situationen. Någon har valt just Alicia, tagit henne, vill att polisen ska veta det. 과거의 트라우마를 극복하는 것과 더불어 사건에 흥미를 가진 그녀는 점차 깊게 파고들기 시작하죠. De har kvar Said. Alicia, vet du om det fanns någon utanför familjen som någon har pratat om eller nämnt på något sätt? Den där byggaren kanske. Vadå för byggare? En av Danielas killar var ju väldigt fäst vid Alicia på något vis. 공사장에 인부와 친분이 있었다는 것을 토대로 레일라는 주변 인물들을 모두 조사할 필요가 있다고 생각했습니다. Nej, det är inget kul ställe det där. Det kan ju vara bråttom. Hej Danny! Hur är det? Ja, vi är här. Vi skulle vilja prata med en av dina killar. Han gjorde ett jobb för ett tag sedan hos Said och Louise Cameron. Where is Maxim? 막심이라는 사람은 꽤나 무덤덤한 사람이었으며 딱히 주변 사람들과도 좋은 관계를 유지하지는 못하는 듯했죠. Du har jobbat för Louise och Said, eller hur? Louise är död. Deras dotter är försvunnen. Har du filmat henne? Problem. Om du har filmat Alicia så vill jag se de filmerna. 조금이라도 의심이 가는 부분이 있다면 확인하는 것이 그녀의 버릇이었기에
막심은 마지못해 그때의 영상을 보여줍니다. Myrtel. Min dotter. ترى أليسيا kuidas sul läheb? They send funny video. I help. No say police. 그들의 딸들이 서로 전송한 영상들을 살펴보던 레일라는 그 안에서 수상한 남자의 거동을 주시하죠. Never seen. Nära. Var han där ofta? Ja, ofta. I do nothing. Bara jobba. Please. No problem. Välkomna ska ni vara till den här presskonferensen. Jag heter Thomas Ness, jag är polischef här. Vi gör så att jag börjar på frågor på en gång här. Och fallet med Leila Ness för 22 år sedan? Nej. Alltså Leila Ness försvann ifrån Stockholm. Hon försvann inte ifrån Granås. 토마스는 현재 경찰서장으로서 사건 해결에 집중하고 있었기에 그들이 제시하는 증거가 도움이 될지도 몰랐습니다. Kolla på handen, det ser ut som en kyss. Vad vill ni att jag ska göra med den här? Ja, Louise hade någon. Ja, alltså det går inte att se vem det är på bilden nu, men jag tänkte... Fattar ni inte hur svårt det blir för mig då? 루이스가 따로 애인이 있다는 사실은 중요한 정보였지만 토마스는 자존심이 상하는 것인지 별로 내키지 않는 듯했죠. Skicka bara in den där filmen. Gör det. Förövare utnyttjar ofta kontakten med föräldrarna för att komma nära ett barn. Jag vet. I vårdnadstvister. Eller för att försöka skydda barnet. Leila, jag fattar att du blir berörd av det här. Louise blev mördad. Det är bekräftat nu. 심지어 놀랍게도 루이스는 스스로 목숨을 끊은 것이 아니라 누군가에게 죽임을 당한 것이었기에 불륜이라는 정보가 유익하지는 않았습니다. Mobilspårningen har inte kommit ännu. Men jag kommer att kontakta åklagaren. Så det är vad jag har gjort. Medan ni har undersökt. Hur går det för dig? Jag vet inte. Du kan ta någonting annat om du vill. 정황상 사이드가 범인이라는 것이 확실한 상황이었지만 레일라는 무언가 석연치 않다는 생각이 들었죠. Men i så fall har han ju lagt Alicias kläder i infarten till sin egen gruva. Vill du åka hem direkt eller är det okej med att ta en kaffe? Jag hämtar så åker vi. Ses vi vid ännu ett fika här. Hörde att de håller pappan fortfarande. 우연히 마주친 사람이긴 했으나 현재 상황에 예민했던 그녀는 의심의 눈초리로 그를 바라봅니다. Men du, ja, vi kanske springer på varandra eller så ses vi vid något annat fikabord. Ha det bra. Detsamma. Hej. Hej, tjena. 그 시각 토마스는 사이드를 범인이라고 확신하며 아내를 죽이고 딸을 납치한 혐의로 그를 체포하려 했죠. Du måste följa med här nu. Gör som han säger. Du ska följa med oss. Men förklara vad du menar! Men förklara vad du menar! Fattar du det? Fattar du det? 그들이 소란을 일으키는 와중에도 레일라는 여전히 자신의 끔찍한 과거 때문에 정신이 불안정한 상태였습니다. 죽은 루이스와 사라진 알리시아를 생각하니 그녀의 어린 시절의 악몽은 더욱 증폭되어 본인을 잡아먹었죠. Men lilla vän! Oj, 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 oj. Oj, vän. 과거에 겨우겨우 유리돔 안에서 탈출했던 경험을 기반으로 그녀는 급하게 사건을 분석하기 시작했습니다. Fint att vi får prata med dig, Leila. Det där stället du berättade. Vad sa du? 그녀가 gat혔던 곳은 아무런 빛도 들어오지 않는 어두컴컴한 장소였으며 두려움을 증폭시키기 충분한 환경이었죠. Är det du som är grant, är i mitten? De som var där innan mig, Träffade du någon av dem? de var borta. 그곳에서 레일라는 정신적인 분열을 겪었으며 외로웠던 나머지 주위의 인형들을 사람처럼 여겼습니다. En dockjävel som Icke gav mig. Brukade Icke ge dig saker? Ibland. Jag läste.
Varför kallar du honom för äcklig? Det lät så när lampan tändes. Har du klippt ditt hår själv? Nej, Ecke klippte mig. 과거의 잔혹한 기억을 마주하며 고통스러워하는 와중에 토마스가 그녀의 집을 찾아오죠. Hallå? Jo, det är en grej som vi kom med. Det är jag. 그가 무덤덤하게 얘기한 사실은 놀랍게도 그들이 발견한 영상 속의 인물이 바로 자신이라는 것이었습니다. Och det säger du först nu. Louise ligger i skilsmässa så vi har sett. Det är ju inte olagligt. Men du driver ju en mordutredning. Samtidigt som du då har en relation med Jag har mordoffret. haft en relation med Louise som ligger i skilsmässa. 루이스와 불륜을 했다는 사실이 마음에 걸렸기에 사이드를 범인으로 만들고 빠르게 사건을 처리하려 했던 것이었죠. Du måste ju rapportera dig själv nu. Om du inte gör det så är det min plikt att göra. Så jag bara ber er två att behålla den här informationen. Jag vore oerhört tacksam om ni kunde göra det. Jag är den enda här som har kompetens nog för att hantera en sån här utredning. 사건과는 직접적인 관련이 없다고 하지만 이런 정보를 숨기고 수사를 진행했다는 것은 경찰로서 자격이 의심되는 상황이었습니다. Var det någon mer som visste om er två? Nej. 갑작스럽게 경보가 울리는 한편 크리스티나에게 알리시아의 영상이 전송되며 분위기가 점차 고조되기 시작하죠. 그 당시 유리돔 안에 갇혀 있었던 레일라는 극한의 외로움을 느꼈으며 죽은 어머니가 너무나 보고 싶었습니다. 가끔씩 이곳에 드나들긴 했지만 모습을 드러내지 않는 납치범을 보면서 그녀는 절망감을 느꼈죠. Vadå? Men det läcker ju spillvatten ur gruvan. Det var ju därför det här förbannade larmet gick igår kväll. Vi får fan inte ens dricka ur vår egen brunn. Så är det med det. Varför kan du inte bara köra hem? Det är något som Thomas ska ta med dig först bara. 탄광에서 폐수가 흘러나온다는 소식과 함께 체포됐었던 사이드는 따로 토마스와 면담을 하게 되었습니다. Du kan slå dig ner på stolen. Du är inte misstänkt längre, det vet du va? Ja. Din telefon var ju i Stockholm när Louise dog. Och det är väl på sin plats med en ursäkt för igår. Det var stökigt. När du satt anhållen, någon har hört av sig om Alicia. 그는 크리스티나가 어제 받았던 영상으로 인해서 현재 부여되고 있는 혐의를 벗어난 듯이 보이죠. Det är en bra sak det där. Att kidnapparen tar kontakt så här och vill kommunicera. Är det han som har dödat Louise också? Skulle det kunna finnas någon som har ett personligt motiv för att skada dig och din familj? Stoppa gruvan. Här, stoppa gruvan. 어린 소녀가 실종된 상황에서도 마을에서는 탄광의 존폐 여부와 관련해서 시위를 지속하고 있었습니다. Vanna dit! Bara svin! Vanna dit! Bara svin! Vanna dit! I norra Dalarna i tisdags avbryts nu eftersom spillvatten innehållande bly har läckt från en lokal. 심지어 탄광으로 인해서 경찰 당국의 수색도 중단되었기에 어쩌면 범인과 이 주제가 관련이 있을지도 몰랐죠. Det skulle kunna vara så. Både mordet och kidnappningen kan kopplas till gruvan. Vi hittade ju Alicias kläder vid en av infarterna till gruvan. Menar att det är de som är mot gruvan som har tagit Alicia? 게다가 사이드는 채굴확장 프로그램을 추진하고 있었으며 이에 원한을 가진 탄광 반대파들이 이를 저질렀을 수도 있었습니다. Kristina har fått en film skickad till sig i natt. Okej. Ja, då så. Det är glädjande att se att så många har kommit och vi har gått upp i stabsläge och utför en omfattande provtagning av grundvattnet. 크리스티나 역시 탄광 개발 추진자로서 여러모로 마을 사람들의 비판을 감당해야 했죠. Ska vi tänka på något speciellt vi som är gravida? Ja, nu ta mig fan, lyssna färdig på dig nu, Kristin. Jag har varnat dig för riskerna med den här gruvan länge nu. Men nu är det så att det är vi på kommunen som har sammankallat det här mötet. Var är bananin? Och vi är intresserade av vad Kristina har att säga. Det är inte du som bestämmer här längre. Du är tyst nu. Du skulle vända den där peket mot din pojke istället och titta dig själv i spegeln för att ni är för jävla lika. I samråd med Svea Vanadin
så har vi beslutat nu på morgonen att stoppa all gruvdrift tills vidare. 어찌됐든 탄광 개발은 잠시 중단되었지만 알리시아를 납치한 범죄자가 현재 무슨 짓을 하고 있을지 두려움이 앞섰습니다. Alltså folk här, de som har varit på oss, det är ju trash. Sa något mer om filmen? Alltså att det är bra att de tar kontakt. Hur vanligt är det att folk som tar barn, att de utsätter dem sexuellt? Det beror på om det underliggande motivet är sexuellt. 레일라도 한때 비슷한 경험이 있었기에 딸을 납치당한 사이드의 심정이 어느 정도 이해되었죠. Tror du att det är de som är mot gruvan som har tagit Alicia? Nej, jag vet inte. Han som tog dig när du var liten. Rörde han dig? Jag såg honom aldrig ens. Vad ville han då? Jag vet inte. Hur kan du släppa det? Du kommer döda honom. 또한 그는 머릿속이 상당히 복잡한 상황이었으며 모든 일을 감당하기에 무리가 있어 보였습니다. Sitter du här och jobbar? Ja. Du bara gick? Jag skulle vilja att vi börjar prata om begravningen. 온 가족을 하룻밤 사이에 잃었고 이틀이 넘도록 조사를 받았으며 탄광반대파들에게 멸시까지 당했으니 최악의 상황이었죠. Kan du respektera det? Det är min dotter och det är mitt barnbarn som är borta. Kom ihåg det. Förlåt. 그는 알 수 없는 표정을 지으며 끔찍한 일이 일어났던 자신의 집을 정리하기 시작했습니다. 이미 죽어버린 아내를 그리워했지만 그녀의 불륜 흔적을 본다면 어떤 남편일지라도 분노할 수밖에 없었죠. Stick härifrån. 심지어 탄광반대파들은 직접적으로 그의 집을 찾아오며 흉기를 들고 위협적인 태도를 보였습니다. Ta bort den där. Flytta på er. Stäng din jävla gruva och stick! Ingen vill ha dig här. 한편 레일라는 간밤에 꾸었던 어머니의 꿈을 토대로 그녀의 죽음에 관해서 의문이 생기기 시작했죠. Vem var det som berättade att hon hade tagit livet av sig? Det var precis efter du hade hittats. Du om någon vet väl att man kan ha minnesluckor efter. Bara det att halva mitt liv har blivit utraderat. 그녀가 납치되었을 시점에 어머니는 죽지 않았으며 현재의 사건과 상당히 유사한 부분이 있었습니다. Och så var det Stockholmspolisen som höll honom för öronen. För det var ju där du Om du har försvann. dem så vill jag läsa. Visst. Delic. Elena. Men då är jag här ute. Om det är något. 만약에 동일범의 소행이라면 알리시아 역시 현재 그녀처럼 유리돔에 갇혀 있을 확률이 있었죠. Ni som är polisen. Det är ert ansvar att hitta henne. Jag kan inte tänka mig på något annat. Jag orkar inte. Har någon tagit din dotter? Nej. Vad är det som har hänt? Var är Thomas någonstans? Han är nog där inne. Okej. Det är lugnt. Det är lugnt. Jag sa ju åt dig. Gjorde jag inte det? Det var inte med meningen. Ja, jag har ingen som kan ha henne. Nu med läckan. Kan inte Adde ta henne? Nej, han kan inte. Va? Jag vet inte vart Adde är. För en vecka sedan ungefär så kom han hem med pengar. Han sa att jag inte skulle fråga någonting utan jag skulle bara njuta. Att de på gruvan betraktar läckan som ett sabotage. 아무래도 이 마을에는 탄광과 관련해서 여러 가지로 사악한 공작들이 일어나고 있는 것 같았습니다. Och jag får inte tag på Adde och han är inte hemma. Och jag måste ta hand om Isla. Vad kan han vara? Jag vet inte. Och så vänder de. Hur många var de, sa du? 4-5 stycken typ. Tages son. Jim.
사이드는 자신이 공격을 받은 것과 더불어 자신의 아내가 바람을 피우고 있었다는 증거를 제시하죠. Alltså Louise verkar ha... Har du någon aning om vem det skulle kunna vara? Jag tänkte på det ni sa om att det kan vara någon som har någon personlig anledning. 당사자였던 토마스는 난처한 표정을 지었으며 서둘러 관심을 다른 곳으로 돌립니다. Jaha, ja. Det verkar som att Jim har någonting med det här att göra. Skulle du kunna ta Isla hem till oss en stund? Varför det? Därför att vi ska fixa en grej. Och det funkar inte med Isla. Hörru du, ska du följa med mig hem ett tag då? Okej, Adde här. Skicka ett sms. 경찰들은 사이드를 폭행한 것에 대해서 책임을 묻기 위해 탄광 반대파였던 이들을 찾아가죠. Du tar framsidan så tar jag baksidan. Ja. Jävla ställe det här. Tage! Jim! Jaha. Jim! Vad är det? 그들은 마치 아무런 잘못도 없다는 것처럼 당당했으며 공권력 앞에서도 전혀 주저함이 없었습니다. Kom nu. Jag har en film här som jag vill att du tittar på. Så vad tycker jag då egentligen om den här Said? Tycker jag ska skicka tillbaka honom till Mohamedlandet? 이전부터 힘은 탄광을 개발하는 이들에게 반감을 갖고 있었기에 경찰들에게는 요주의 인물이었죠. Har du någon anledning att vilja skada Said? Om jag har någon som väntar på att staten ska göra sitt jobb någon gång. Vad vet du om sabotaget mot gruvan? Skärp dig nu, Jim. Skärp mig själv! Varför fan? Varför släppte ni ut araben? Sen kommer han fortsätta att döda hela samhället med sitt gift. 게다가 현재 벌어지고 있는 사건이 탄광 반대파들과 연관이 있다면 그 역시 용의자의 선상에서 벗어날 수 없었습니다. Vad är det här för ställe? Jag vet, det är inte kul att vara här. 그 시각 레일라는 경찰서에서 근무하는 아이노와 함께 그녀의 실종된 남편을 찾아다니고 있었죠. Vi åker hem va? Kolla runt lite. Kan du snälla öppna om du är här? 그가 숨어있다는 숲속의 별장은 음침한 분위기를 풍겼으며 수상한 물품도 이곳저곳에 비치되어 있었습니다. Adde! Ligger du här? Vad har du gjort? 심지어 아데는 처참한 몰골로 무언가를 두려워했으며 여러모로 수상한 부분이 한두 가지가 아니었죠. Jag ville bara ha de där pengarna. Får jag bara ett hål? I samband med läckan från den lokala analysgruvan. Tack. Så. Någon gav honom 35 000 för att dra ett hål i ett rör. 여기서 밝혀진 놀라운 사실은 탄광의 파이프에 구멍을 내는 대가로 그에게 돈을 건넨 사람이 알리시아의 납치범이라는 것이었습니다. Jag hade tagit emot pengar av samma person som tog Alicia. Ursäkta. Eftersom det är krypterat har vi inte jättemycket att gå på. Hur vill du att vi ska gå vidare? 결국 현재 벌어지고 있는 사건들은 마을에 있는 탄광과 관련한 이권 다툼인 것처럼 보이는데 På ditt rum och dit där. Kanske har somnat för jag har inte hört av henne på ett tag. Hallå? Hej, var är mamma? Hon är där nere. 아이노의 딸인 이슬라는 수상한 그림을 따라 그리고 있었으며 갑자기 이상한 얘기를 하기 시작하죠. Har Walter gjort den här? Nej, Vem har gjort den? han som klättrar in genom fönstret. Ecke heter han. 이를 통해 레일라는 자신을 납치했던 범죄자가 똑같은 방식으로 어린 소녀들을 노리고 있다고 생각합니다. Vad ledsna de ser ut på bilden. Mm. Vilka är det här då? Det är mamma och pappa och jag. Den här var ju fin. Den har inte jag ritat. Vem har ritat den? Ecki. 에키라는 사람이 정확히 누구인지는 모르겠으나 이렇게 과감하게 접근하는 것을 보면 대담한 인물인 것은 확실했죠. Vad tror du Ecki har för favoritfärg? Det vet jag. Det är röd. Hur vet du det? För han har målat sig själv på armen med röd. Som en blomma.
Det är så många flickor som har försvunnit genom åren. Varför knöt du just de här? De hittades ju aldrig. Det var minst 3 offer före dig, baserat då på de här teckningarna som du hittade. Samma långa mörka hår. Och ni allihop försvann på exakt samma sätt. 에키라는 범죄자는 확실히 이전부터 어린 소녀들을 납치해왔으며 똑같은 방식을 지속하는 것처럼 보였습니다. Och i så fall har han haft ett uppehåll på över 20 år. Det är inte ovanligt med uppehåll. Det är som att han vill visa upp sig den här gången. Det måste ha hänt något nyligen i hans liv. Något som har satt allt ur spel. Något som har kränkt honom. Ignorerade honom på något sätt. Det var det värsta han visste. 레일라의 경험을 미루어 봤을 때 에키는 상당히 감정적이었으며 본인의 자존감을 높이기 위해 이런 일을 벌이는 듯했죠. Och sen var det viktigt att jag kapitulerade för hans makt igen. Varför har du aldrig tidigare talat om det här? Och du kan se den som din. 과거의 기억에 대한 비밀이 점차 풀리기 시작하면서 그녀는 모든 것을 해소하고자 안달이 났습니다. Hej Thomas. Hur är det med dig då? Ja. Jag har lite ont om tid. Vad var det du ville prata om? Ja. Jag har gjort en profil på Eki. 비록 범죄학자였지만 수사권은 갖고 있지 못했기에 경찰서장인 토마스의 힘을 빌려 사건을 수사할 생각이었죠. Jag har utgått både från mig själv och de andra flickorna som valt att knöta utredningen. Alicia matchar mallen. Fixering/fetisch. Flickor med långt mörkt hår. Jag tror håret är viktigt. 납치범인 에키는 확고한 취향이 있었으며 이를 토대로 수사해 나간다면 언젠가는 꼬리가 잡힐 것이 분명했습니다. Jag tror den är riktad till er för att försvåra utredningen. Eki som ligger bakom mordet på Louise och bortförandet av Alicia. All den här skiten som sker i Granås, att det bara är en slump, eller? Isla gav oss ett signalement. En tatuering. 심지어 팔뚝에 빨간 꽃문신이 있다는 인상착의까지 알아냈으니 범인을 잡는 것은 시간 문제였죠. Men var det en blomma som du har sett förut? Kommer snart. Hej Isla. Hej. Det blir inget bra. Va? Varför det? Jag försöker rita som han, men det blir bara fult. Får se. Det här är jättefint ju. Men man måste ju öva sig också, som du gör nu. John Wayne Gacy had at least 2 victims that he never confessed to. Yeah. He didn't want to admit that they had acted clumsy with the very first victims. 레일라는 여태까지 그가 납치한 여자아이들을 토대로 사건들의 공통점을 알아내고자 했습니다. Ingen klarar perfektion på första försöket. Det första offret berättar alltid mest om förövaren. Vart vill du komma? Vi behöver gå mycket längre bak. Mellan 1980 till 95. Vi har hittat en koppling mellan attentatet på gruvan och Alicias försvinnande. Så är han straffad tidigare eller åtalad, då kommer vi få en träff. Kommer han inte det? Det här är positivt, Said. Det sa de i den här videon också. 그 시각 경찰 측으로부터 여러 가지 정보를 공유받은 사이드는 현재 상황에 대해서 자책하고 있었죠. För om inte jag hade åkt till Stockholm hade ingenting av det här hänt. Men så där kan man inte tänka. 그의 죄책감은 루이스와 바람을 피우고 있었던 토마스에게 비수가 되어 가슴에 꽂혔습니다. Jo, det är klart det är intressant, men det finns ju fler spår. Jag tycker bara det är konstigt att han inte har gett sig till känna. Det får ni ju tro att han döljer något. 그날 밤 레일라는 그녀의 기억 속에 자리 잡은 자신의 어머니와 다시 맞닥뜨리게 되었죠. serce mamino. Chladná jest внутрь. 자꾸만 꿈에 찾아오는 걸 보면 아마도 그녀는 자신이 겪은 고통을 레일라의 손을 통해 해결받길 바라는 것인지도 모릅니다. Walter. Walter. Långt mörkt hår. Spårlöst försvunnen. Ja, åldern stämmer. Inos Jovic. 역시나 범인은 어린 소녀의 검은 머리카락에 대해서 강력한 집착을 갖고 있는 듯했죠. Det var därför han höll oss fångna som insekter i en glasburk. Okay. Han avhumaniserade oss för att klara av att döda oss. 이를 통해 알 수 있는 점은 범인은 예민한 감각을 갖고 있으며 자신의 가치관과 맞지 않을 경우에 속절없이 납치된 아이를 죽인다는 것이었습니다. Bra, du då? Fint. Men med Adde är det inte så jävla bra. Han sitter ju häktad. Helt okej, eller? Ja, vad fan. Det är klart. Jaha, vad gör Martin i Granås då? Jag hjälper till med söket. Ja, dra åt helvete. Är det sant? 그나마 가끔씩 마주치는 마르틴이라는 사람은 그녀에게 편견 없이 대해주었고
개인적으로도 알리시아의 수색을 돕고 있었죠. Jag är fickansvarig idag, som du ser. Jag vet inte, om du vill snacka någon dag så kan vi gå och ta en kaffe bara. Ska vi inte ta en öl då? På det här stället där alla går. Vad fan? Och så höll han så här, tittade mig rakt i ögonen. Alltså, han borde låsas in innan han skadar någon. 한편 이슬라는 에키를 만난 이후로 무언가 그에게 호의적인 생각을 갖고 있는 듯했습니다. Såg du honom? Nej, titta på mig säger jag! Varför öppna fönstret? Det är konstigt här. Nej, jag har inte sett någonting. Ingenting. Hon verkar ha svårt att redogöra för om han faktiskt varit här. Du kanske går tillbaka in och pratar lite med Aine. Hon verkar skärrad. Ja. 이렇게 아이에게 호감을 갖도록 만드는 방식은 레일라의 경우와 달랐기에 더욱 면밀한 접근이 필요했죠. Ge mig behörighet till arkiven! Så kan jag hjälpa till! 그때 놀랍게도 이슬라가 아닌 다른 여자아이가 마을에서 실종됐다는 얘기를 듣게 됩니다. Jag skulle räkna in dem. Då fattades hon. Elma! Får vänta där. Är det han? Är det han som har tagit henne? 사건의 실마리가 잡혀나가는 와중에도 지속적으로 아이를 납치하는 것을 보면서 모두들 혼란에 빠졌죠. Det är en flicka till som har försvunnit nu. Och jag vet. Tjena Antonsson. Nej men tjena mors. Du har 7 nya meddelanden. 7 missade. Togs emot idag 16:05. Hon är med Eki. Elma, säg någonting. 심지어 범인에게서 직접 음성 메시지를 전달받으며 경찰들은 최대한 차분하게 현상을 분석하기 시작했습니다. En damm? Ja, det är Något som en damm. Vilken tid försvann flickan? vid 16-tiden. Peter? Ja. Ring! Jag var helt säker på att han inte skulle ta någon mer så länge han har Alicia. 그 시각 레일라는 혼란스러운 상황에도 마르틴과의 약속을 위해서 저녁을 함께하고 있었죠. Han skulle bara bli besviken om hon lärde känna mig. Som bara kuskar runt i landet och letar efter människor som försvunnit. Min syster försvann när vi var små. Följde henne till och från skolan varje dag och så hon kunde ju vägen själv. Jag visste att hon skulle hitta hem. Liksom. 그는 자신의 여동생이 실종되었던 아픈 기억을 안고 있었으며 이로 인해 적극적으로 알리시아를 찾아다닌 것이었습니다. Om någon ska komma hem igen så ska det på något sätt fylla någonting här. Vad fint det var. Ja, det var stugan du hyr. Var ligger den? Den ligger precis uppe vid åsarna. Vill du se? Eller du kanske måste hem. 자신의 아픈 기억에 공감하는 사람을 발견했으니 그녀의 입장에서도 그에게 호감이 가기 시작했죠. Ja, vad fint det är. Ja, men visst är det. Pulverkaffe som jag kan bjuda på. Eller vänta. Och så som lite varm soppa. Man kan också få sig en liten hutt. Ge mig en hutt då. En liten hutt. Okej. När du var instängd där. Vad gjorde du? Hur fördrev du tid? Han kunde till exempel säga åt mig att läsa för honom ur en bok. Han gav mig alltid någonting. Det är inte det han håller på med nu då? Vad menar du? Alltså att det är riktat till dig. Mm. Nej, jag vet inte fan. Det var bara en tanke. 평생을 사람을 경계하면서 살았던 그녀가 얼마 만에 이런 감정을 느낀 것인지 오히려 새롭게 다가왔습니다. Jag tror jag hittat någonting här. En bil fångades av Hälledammens kameror klockan 16:30. Alltså samma tid som meddelandet lämnades. Det där, det är en Peugeot 205. Och just det här, det är en Roland Garros edition. Det är en riktig raritet. 한편 경찰들은 음성 메시지가 전송된 지점을 파악하며 차량의 소유주까지 알아내죠. Här har adressen. Bergsätravägen 3A i Mora. Hör upp! Vi har en adress i Mora. Vi åker om 5 minuter. Ni briefas i bilarna. Jorun, du håller ställningarna här. 범인이 있는 곳을 알아냈으니 그들은 지속되는 범죄를 끝내기 위해서라도 반드시 그를 잡아내야 했습니다. Det kan inte vara så att det inte är han då. Utan att det är någon annan då som vill vara som han. Om man inte kan kidnappa eller mörda någon efter egen skalle, då ska man fan låta bli. Jag skulle faktiskt behöva ta det här. Jag tar det. Men vet du vad? Nej, men det är lugnt. Ja, var är du? Hos Martin. Han från söket, du vet. De har en adress. Va? Thomas och de andra är
på väg till Mora någon lägenhet där. 단란하게 얘기하던 와중에 발테르의 연락을 받은 그녀는 급하게 현장으로 향하려 했죠. Polis! 범인이 있다는 아파트에 도착한 경찰들은 여러 가지로 수상한 물품들을 확보하기 시작했습니다. Hennes brors barnbarn dömdes till rättspsykiatrisk vård för 3 år sedan. Vad fan säger? Men har inte meddelat sin stödperson sedan dess. Då Säter gjorde en anmälan. Här är han. 39 år. 놀라운 것은 아파트 주인 오빠의 손자가 바로 마르틴이었으며 여자아이를 감금하고 폭행했던 전과가 있었다는 것이었죠. Nej, det var Mora var det. Haft den sedan jag föddes. 이 사실을 몰랐던 레일라는 그와 함께 저녁 식사를 하면서 단란하게 대화를 나눈 것이었습니다. 조금씩 진실에 접근하며 그를 범인이라고 확신한 순간 그녀는 속절없이 바닥에 쓰러지고 말죠. Hallå? Nej, du ska inte vakna än. 그녀에게 무슨 짓을 했는지는 모르겠지만 이미 한번 납치당한 경험이 있었던 레일라는 최선의 판단을 했습니다. 레일라. 물론 당장에 그녀를 죽일 생각은 없는 듯했으나 그가 자신에게 무슨 짓을 벌일지 알 수 없는 상황이었죠. 모든 정황을 봤을 때 마르틴이 바로 에키라는 것이 확실했던 한편 그녀에게로 구원의 빛이 비춰지는 듯한데 Nej, Said, stopp! Kom. Elma! 다행히 레일라도 아무 일 없이 구출되었으며 알리시아는 아니었지만 납치당했던 아이도 돌아왔습니다. Så han åkte därifrån nästan på en gång efter han låst in dig? Sa han vart han skulle? Till andra flickan. Malte fortsätter att ringa. Såg du hur han såg ut? Jag vet, men han ringer från sjukhuset och säger 다만 마르틴이 범인이라는 것을 증언할 수 있는 레일라가 쓰러져 있었기에 그녀가 일어나기를 기다려야 했죠. Hur är det med henne? De säger att det är stabilt. Jag är ju helt jävla värdelös, ja. Nej. Nu är det ditt jobb att hitta den där jäveln. 그래도 마르틴과 함께 있었다는 것은 알고 있었으며 토마스는 이를 근거로 그를 찾아다니기 시작했습니다. Och den jäveln kan jag hoppas att inte vi hittar honom först. Eller hur? Eller hur? Va? Thomas, kom. Vad är det? Jag har sökt hela natten. Nu har vi hittat Ricks stuga. Va? 아직까지 그가 그라노스 안에서 배회하고 있다는 사실을 알게 되면서 더욱 적극적으로 추적하죠. Inparkerad. Ingen har sett något? Nej. Följ med här. Ja, hej. Kan jag gå in eller? Det är klart. Det är bara att knalla in. Tja. Hej. 그의 별장 안에 있는 수상한 그림들과 의문의 물품들을 보면 확실히 그가 바로 에키일 것이 분명했습니다. Jag har hittat höga doser av ett ämne som heter ketamin som kan användas som narkosmedel. Jag skulle vilja ha kvar det här ett tag för observation. Nej. Det finns fortfarande risk för komplikationer. 현재 몸 상태가 좋지 않았기에 입원하면서 이를 지켜보는 것이 좋았지만 레일라는 빨리 생각을 정리하고 싶었죠. Thomas är här. Och ditt fall, det verkar ju ligga högt upp på listan över personliga favoriter eller hur jag ska uttrycka det. Dessutom verkar han helt fixerad vid Granås för vi hittar mängder av teckningar med motiv från byn. Ja, men hur i helvete kan man bevilja en sån galingpermission? Men det första han gjorde när han kom ut var att åka hit och utse ett offer, Alicia. Och så sprang han på dig. Det måste ha varit en jävla lyckoträff för honom. 아무래도 마르틴은 이전부터 그녀를 노리고 있었으며
다른 소녀들을 납치하던 도중에 그녀가 나타나자 기뻐한 듯이 보입니다. Det är en sak till. Lägenheten i Mora var full av grejer på Leila. Det mesta av det där kan man hitta på nätet, men det var personliga saker också. Har han alltså varit här flera gånger? Ja, förmodligen. Vi får vänta lite. Han har tagit den. Lådan. Jag ställde den här. Jag kommer stanna i USA. Jag kan inte bo i Sverige. 그녀가 또다시 과거의 트라우마에 휩싸여 고통스러워하는 와중에 끔찍한 악몽은 끊이지 않고 그녀를 찾아오죠. 네, 세네치로 주노트라. 그녀는 꿈을 통해서 사실은 마르틴이 에키가 아니며 그저 그를 흉내내고 있는 사람이라고 판단합니다. Jag hörde att du fick komma hem från sjukhuset. Är det okej eller? Ska jag ringa? Ska vi höras imorgon? Är det olägligt? Han har den inte. Va? Hon är med Eki. Jag såg honom. Vem är det? Har du sett den eller? Vad pratar du om? 애매모호한 그녀의 말을 듣게 된 사이드는 토마스를 찾아가지만 이쪽에서는 여전히 마르틴을 범인이라 생각하고 있었죠. Vem är Eki? Så här är det. När det gäller Leila så är det så att hon har varit med om en hel del saker som påverkar henne än idag. Hon är otroligt duktig på det hon gör. Men vi försöker bedriva en polisutredning. Det mest sannolika är att det är Frick som har Alicia och inte något spöke från förr. Kan du för helvete bara prata med Leila? Hon vet ju någonting. 집에 돌아온 힘이 피범벅이 된 상태로 나타나면서 더욱 사건에 긴장감을 불어넣었습니다. Vad fan är det här? Flod. Vad har du gjort? Jagat. Vem är jackan? Jag hörde vad som hänt. 다음 날이 밝고서 사이드는 그녀가 했던 말을 추궁하지만 아무래도 어떤 기억도 없는 듯이 보이죠. Varför är du så säker? Säker? Du sa att det inte är Frick som var den här. Och så sa du något om någon vid någon eld. När sa jag det? Men igår kväll! Jag var rätt borta igår. Och det... Skämtar du? 그의 입장에서는 초조하긴 했으나 레일라도 최선을 다하고 있었기에 믿고 맡겨야만 했는데 Vad är det där? 놀랍게도 확실한 범인이라고 생각했던 마르틴은 피범벅의 끔찍한 모습으로 길가에 대롱대롱 매달려 있었습니다. Ett snitt genom jackmuskeln. Töm på blod. Thomas, vad är det? Vad fan tror du? Hur är det ens möjligt för en hel polisstyrka att misslyckas med att hitta Frick? 결국 그의 죽음으로 인해서 알리시아를 찾으려는 시도는 무산으로 돌아간 셈이었죠. Var är Jim? På gymmet. Var är du din jävel? Vad är det? Du! Vad var du och ditt jävla jaktlag i natt? 어젯밤에 피를 흘리면서 힘이 돌아왔던 것을 보며 그의 소행이라고 봐도 이상하지 않았습니다. Jag ska täppa till den där jävla truten på dig en vacker dag! Analys på dem där. Vad är det här? Det är Jims stövlar. Hade du någon husrannsakan? Det är blod på dem. 한편 레일라는 현재의 상황에 절망감을 느끼면서 자신이 변화를 주지 못한다는 생각에 이곳을 떠나려 했죠. Jag försöker men det känns som jag inte når fram. Jag kunde lösa det här. Till dig. 그때 그녀에게로 전송된 편지를 수상히 여기면서 부녀는 조심스레 이를 뜯어봅니다. Kan du säga vad det är? 놀랍게도 이는 레일라의 머리카락이었으며 범인이 그녀의 어린 시절부터 지금까지 지켜봤다는 얘기였죠. Det låg bara i brevlådan. Ja, det är inte lite fräckt. Men sen måste vi fastställa att det verkligen är Leilas hår. Jag är helt säker. Det är min snodd i alla fall. Han tog den när han klippte mig. Det var inte Frick som tog Alicia. 수사를 포기하고 돌아가려 했지만 이렇게까지 된 이상 레일라도 그의 도발을 받아주기로 합니다. Vi behöver ju gå igenom det här allihopa tillsammans. Inkludera dig också, Walter.
Elisabeth Byfeldt, Eva Franzén, Tova Danielsson. Jag är helt säker på att det finns mer här. För det första. Vi kollar upp det. Bra. 모든 행위가 에키의 짓이라는 것을 알게 된 이상 그의 의도가 대체 무엇인지 면밀하게 파악해야 했죠. God morgon. Och om 10 minuter ungefär. God dag på er allesammans. Hej! Istället bistå i den här Alicia-utredningen. Kickar igång, Thomas? Förstår. Men då inleder jag, så kan ju du ta vid sen. Så gör vi. Så gör vi. 레일라는 천천히 어머니의 녹취록을 들으면서 사건의 경과를 살펴보기 시작합니다. Jaha, vem var det? Var finns han? Bosnien. Batra. Batra? Den där stora elden. Ja, Valborg. Okej, och var var det någonstans? Norrut. Jag kommer inte ihåg vad det hette. Vänta! Leila berättade om de där barnteckningarna som hon trodde kom från 3 olika barn. Mordet på Louise, det skiljer sig helt i det avseendet. Men Leila än säger så kan vi inte avskriva Jim från någonting förrän vi har fått svar på analysen på hans stövlar. Det var älgblod. 토마스는 자신이 의심했던 부분이 받아들여지지 않자 무언가 더 이상 이 수사에 필요가 없다고 느끼는 듯하죠. Hej Thomas. Ska du vanliga? Ja. 게다가 자신의 역할이었던 경찰서장의 자리까지 은퇴한 발테르가 꿰찼으니 점차 처량함을 느끼고 있었습니다. Kan jag ta en till? En hel sexa. Fest idag eller? Inte riktigt. 그 시각 레일라는 자신의 꿈과 녹취록을 토대로 실마리를 찾기 위해 이전에 묵었던 캠프를 찾아가죠. Kommer du? Ja. Vilket år sa du? 2001 tror jag. Valborg. Namn? Milena Delic. Delic. Och Leila Delic. Slutet på april, början på maj, hus nummer 12. Ja. Vad står det där? Thomas Ness. 분명히 자신의 어머니와 함께 했던 곳이었는데 토마스의 이름이 있다는 것은 분명히 무언가 이상했습니다. 그녀가 찾아오고 있다는 것은 모른 채 그는 술집에서 그저 휴식을 즐기고 있었죠. Kom! Får jag bjuda dig på en öl? Ja, det är lugnt. Du ska veta att jag ser dig. Så du vet det. Jag har gjort en sak fel. Jag skulle inte ha sagt att jag skulle komma tillbaka med Alicia. Fast nu blir det bättre, för nu har ju Walter tagit över. Vi måste prata allvar. Ni hade det dåligt. Hon sa det, att ni skulle ju skilja er. Den här mystiska mannen som du letar efter, det är jag. 술김에 잔뜩 흥이 오른 토마스는 자신이 루이스와 바람피고 있다는 사실을 얘기하며 결국 매를 벌게 됩니다. Men sätt igång för fan. Kör igång med nästa låt. Säg, vad är det? Visste du att det var Thomas? Jag är här. Okej, du visste. Men det här är tjänstefel, jag kommer anmäla honom. Fan Leila, varför sa du ingenting? Jag är ledsen, säg. 상황이 이렇게까지 된 이상 토마스는 현재의 사태를 수습해야 됨과 더불어 과거의 진실을 정확히 얘기해야 했죠. Resborg, du är inte så full som du tror. Så... Ja. Får jag be om ursäkt på min brors vägnar att han skämmer ut sig så in i helvete. Det blir så bra. Nu går vi hem och lägger. Det kommer lite skit i vägen här. Thomas har varit på krogen. Så jag behöver hjälpa honom hem. Walter undrar om du kan stanna här i natt. Ja visst, absolut. 여기서 밝혀진 놀라운 사실은 경찰이었던 토마스와 발테르가 친형제였다는 것이었습니다. Kommer ni ihåg rävungarna som hittades i skogen? Kommer du ihåg någon? Dog de inte och de bara klämde. Det var inte jag som dödade rävungarna. Det var du. Du behöver hjälp. 무언가 이상함을 느꼈던 레일라는 그들의 어머니의 사진을 찢어서 날이 밝자마자 자신의 궁금증을 해소하러 찾아가죠. Thomas? Thomas? Walter? Var är Walter någonstans? Jag vet inte. Han hör inte av sig. Stationen? Hem? Vill du ha kopp te? 마침 토마스에게도 물어볼 것이 있었으니 그에게 먼저 궁금한 것을 질문하기 시작합니다. Morsans begravning. Jag var inte välkommen på gården. Varför inte?
farsan och morsan var som morsan var. Hur var hon? Hon blundade och höll för öronen när farsan satte igång. Björn, men kan du tagga ner? Hon är här, säger jag ju. 대답도 석연치 않은 점이 있었고 심지어 루이스의 휴대폰을 아직까지 갖고 있다는 것은 상당히 수상했죠. 게다가 원래라면 그와 함께 있었어야 했을 발테르까지 어딘가로 사라져버리면서 그녀의 불안감은 증폭됩니다. Hej, jag måste prata med dig. Ring mig så fort du hör det här. Jag har Louise mobil. Alicia! Leila, vi behöver prata. 오해가 있었다는 것을 해소하기 위해 찾아온 것처럼 보였지만 레일라의 입장에서는 선뜻 마주하기가 힘들었죠. Skicka polisbil till honom. 급하게 경찰서에 신고하긴 했으나 안타깝게도 그녀는 다시 한번 범죄자의 소나기에 붙잡힙니다. Vem var det som ringde förut då? Leila, kolla. Jag har Louise mobil. Ring absolut inte Thomas eller polisen. 그녀가 납치당했다는 사실에 대해서 그 누구도 현재 감조차 잡지 못하고 있었는데 정신을 차린 그녀는 또다시 과거의 끔찍한 기억이었던 유리돔에 갇혀 오도 가도 못하고 있었죠. 정황을 보면 에키는 바로 경찰서장인 토마스였으며 어떠한 이유로 인해서 그녀들을 납치한 것 같았습니다. Said kom just in. Han har något han vill prata med dig om. Ja, jag är på väg. Jag vill inte vara här längre efter mamma och pappa. Jag ska få ut oss härifrån, okej? Är det mammas? Alicia, vet du koden? 알리시아를 통해서 루이스의 휴대폰 잠금을 해제한 그녀는 모든 사실을 이야기하기 위해서 발테르에게 전화를 걸죠. Walter Ness. Det är jag är fången. Hallå? Leila. Hallå? Hej. Du, jag skulle verkligen behöva fråga dig en grej. Vad gjorde hon? Har du pratat med Leila? Och nu har jag fått reda på att du och Louise haft en affär. Så kan du förklara för mig. Vad fan är det som händer, Thomas? 일단 수사를 전담하고 있는 발테르에게 이 사실을 알렸으며 그의 주변 인물들도 의심의 눈초리를 보내고 있었으니 잡힐 것은 분명했습니다. Han kan kolla upp numret som vi precis ringde från och se på en karta vart vi är någonstans. 레일라는 자신의 경험을 토대로 알리시아와 함께 어린 시절에 자신에게 미로를 건네죠. Kom. Jag förstår det. Att komma tillbaka hit, det måste ha väckt så mycket obearbetat. 자신을 풀어달라고 애원해보지만 놀랍게도 모습을 드러낸 것은 자신의 양아버지였던 발테르였습니다. Ge mig den. Telefonen. 충격적인 사실에 아무 말도 하지 못했던 그녀를 향해서 발테르는 자상한 모습은 온데간데 없이 굳은 표정으로 다그치죠. Vem har Leila ringt tror den här? Bara mig. Kom. Nej. Och du sätter dig borta i hörn. 과거의 자신과 더불어 지금까지 납치를 벌였던 인물이 사랑하는 아버지였다는 사실은 너무나 충격적이었습니다. 지금까지 레일라의 수사 정보를 공유받으면서 얼마나 속으로 비웃었을지 상상하기도 힘들었죠. Leila betyder natt. Så sätter du dig här. Så. Ditt hår. Så fint.
그 당시에 만약 레일라가 그가 방심한 틈을 타서 탈출하지 못했다면 어떤 일이 벌어졌을지 너무나 무서웠습니다. Du får någonting av mig och jag får någonting av dig. Jag brukar göra små fiskeflugor av hår. Så när jag fiskar med dem så pang säger det bara. Fint, långt flickhår. Stå här nu. Alldeles tyst och stilla. 어찌됐든 그녀들은 발테르의 사악한 의도에 따라 붙잡혔으며 곧바로 토마스가 도착해보지만 딱히 손을 쓰기는 힘들어 보이는데 Jag behöver bara snacka med henne. Thomas, hon mår inte bra. Jag rör till det bara. Jag tar det. Walter är väldigt sjuk. Walter är jättebra på att ljuga. 냉정했던 레일라는 도저히 믿기 힘든 현실을 뒤로하고서 어떻게든 이곳에서 빠져나가기 위한 방법을 모색하죠. Testa 2002. Förneka att du någonsin haft den. Så är det över sig. Vad sa hon? 토마스 역시 무언가 이상하다는 것을 느끼긴 했지만 결국 돌아가 버렸으니 그녀들 스스로의 힘으로 이곳을 탈출해야 했습니다. Låser dörren på utsidan och springer allt vad du kan. Göm dig Alicia, göm dig nu! 잔혹했던 발테르는 아무래도 직접 납치한 그녀들을 순순히 풀어줄 생각이 전혀 없는 것 같았죠. Hon har tjänat sitt syfte. Varför gör du så här? 여태까지 레일라가 분석한 납치범은 변태적인 특성이 있었으며 특정 부분에 집착하는 경향이 있었습니다. Du var inte som de andra. Kom ihåg vad du lovat. Du fascinerade mig. 이와 마찬가지로 발테르는 소아성애자적인 면모가 있었고 이를 통해 자신의 추악한 욕망을 수십 년간 드러냈던 것이었죠. Och sen blev du min. Du fick en pappa. Med dig behövde jag inget annat. Du är min Leila. 그 시각 토마스는 아무리 생각해도 무언가 이상하다고 판단하며 예리한 경찰의 감을 앞세워 다시 그의 집으로 돌아갑니다. 그곳에는 이미 다른 경찰의 목숨이 끊어져 있었기에 자신의 감각을 믿고 안으로 들어가죠. Låt henne vara snälla. Jag ber dig. Nu låter du precis som din mamma. Och Louise, besvärlig. 레일라의 어머니와 루이스를 죽였던 것도 바로 그였으며 이제는 어린 생명까지 이를 위기에 처하는데 Sluta! 토마스가 안으로 들어가긴 하지만 점차 알리시아는 죽어갔으며 레일라는 최선을 다해서 그를 막으려 합니다. Du måste hjälpa mig nu. Stanna. 발테르는 미치광이답게 토마스가 나타났음에도 전혀 아랑곳하지 않았고 자신을 죽이라며 종용하죠. Älskar ju dig. 급하게 경찰들이 도착한 한편 다행히도 알리시아는 목숨을 구했으며 아무 일 없이 끝이 나는 듯했습니다. 피범벅이 돼버린 레일라는 허망한 자신의 인생을 돌아보며 좌절감에 빠지기 시작하죠. 그로부터 며칠이 지난 이후 그녀는 마음을 다잡고서 잔혹한 일을 벌였던 발테르를 만나러 갑니다. De förtjänar att få komma hem. Vet du, det spelar ingen roll vem av oss som sitter bakom glas. Du kommer alltid att finnas här inne. 그는 경찰에 붙잡혀 감옥에 gat혔음에도 전혀 반성하지 않았으며 여전히 레일라에 대해 끔찍한 집착을 보여주죠. Du minns när du ramlade i älven? Vår favoritplats. Vår älv.
med en älv. 그녀가 만약에 유리돔을 빠져나오지 않았다면 혹은 다시 이곳으로 돌아오지 않았다면 이 일은 절대 해결할 수 없었을 것이었습니다. 발테르가 얘기했던 강을 멍하니 바라보는 레일라의 모습을 마지막으로 드라마는 끝이 나죠. 어두컴컴한 유리돔에 갇힌 여성이 과거를 파헤치면서 점차 수면 위로 드러나는 진실을 마주하는 드라마 유리돔이었습니다.